Härligt är det tycker vi, och vi har ju ett tema ikväll som handlar om att lära känna våra idoler. Det här är jag är rubriken vi har gett det. Och vi fick se en fin bild på Alexander Bard i början av programmet i tidig ålder för hans del. Och nu har vi också då fått tag i lite bilder. Bagges mamma har skickat in en fantastiskt fin bild. Ska vi ta upp den och titta? Ja, där har vi. En 11 månaders Anders. Men den där har du gjort i vuxen ålder också. Den har skett. Det är jag övertygad om. Rumpan är fortfarande lika stor. Ja, det är exakt samma size. Exakt samma size. Ja, det är den typen av fredag vi har tydligen. Ja, jag förstår. Laila, du sitter och skrattar nu, men vi har bett Niklas rota fram lite bilder också. Vi har fått fram den här. En lite Dallas-doftande bild. När är den här ifrån, tror du? Jag är nog 6 år. 6 år någonstans? Ja. Fem dekara redan på den tiden. Det ser ju alla. Ja, så är det faktiskt.